Sammy, du har besök. Pärs! Ja, vi kör! Hej! Tjena, Uge! Hur fan är läget? Det är bara fint, det är det själv. Fan vad kul, jo det är bra. Du vet vad, först gör vi det här som vi måste göra. Sen kan vi prata om annat. Här är en bild som jag måste visa dig. Den... Bubblan? Nej. Åh, är det viralt någonting? Eller vem har gjort det? Det här är viralt, ja. Det detaljer tar vi sen när du kommer ut. Åh, fy fan vad kul. Ja, sen har jag en... jättestor hälsning från Denise och Axel. Hälsa tillbaka till dem. De skickar dig all kärlek. De kan, de vill att du ska försöka klara av den sista tiden. Trots att det kan vara jobbigt mellanåt. Mm. Ja. Men de skickar dig alltså... Hon hade gärna velat vara här, men du vet, hon bor i Helsingborg. Ja, jag förstår det. Det är så lugnt. Jag är så glad att ni är. Härligt, vad kul att se er. Fan, gud, alltså, vad kul att se. Jag lägger sig lite tokig. Det är snart 3 månader. Oh, vet du, jag skojar med dem där ute så jag kommer krascha rutan och hoppa på. Fan, det här rummet har ingen vägg egentligen. Nej, jag vet. Jag har sett det här rummet många gånger. Fan, vad långt hår du har. Ja. Har du sett mitt hår då? Ja, det är tjusigt som fan. Men det har kommit så himla mycket personliga hälsningar till dig. Och till alla tittare som ser det här som har bett mig hälsa till Sammy. Det är ju så att om jag skulle säga alla hälsningar till Sammy så kan jag inte göra något annat. Så Sammy ska få se allt när han kommer ut. Jag lovar er alla, tack för all kärlek. Ja, tusen tack. Är det hype där ute eller? Alltså, du får se när du kommer ut, Sammy. Alla andras besök har ju sagt att det är många som hypar och kollar. Du har, jag kan säga så här, det är många som älskar dig och du har ett enormt alltså, du har riktigt jävla support alltså. Fan vad kung. Ja, alltså, svin i helvete. Ta brorsan över lite. Mm. Nu har vi gjort det vi ska. Är det kul där inne? Emellanåt. Alltså det är mer tråkigt än det är kul. Men sen finns det ju stunder då det är askul. Men sen emellan de roliga stunderna kan det vara väldigt tråkigt också. Och du och Julia verkar ju kul i alla fall. Ja, den där jävla tokan, vet ni. Ja, kan du hälsa henne för mig? Jag får hälsa henne. Alltså, jag bara älskar henne. Hon är så jävla sjuk i huvudet. Hon är så jävla störd i huvudet. Har ni pratat med Glasman? Ja, han sitter där ute. Vänta, så får du höra. Ja, just det. Han skrev. Han skrev, älskade vän. Det är så jävla fett att du stått ut så här länge bland folk, föroreningar och one trick ponies. Sen skrev han... Folk skriver till mig och mig om dig och alltså om typ Sammy och Glassy dagligen sitter folk och skriver till honom. Fan vad kul. Sen bara, du har många som väntar på det här ute och jag är en av dem. Kram, Glassy. Fan, sakna Glasman. Kram ansvinn i helvete till mig. Sen har jag en till också. Ja, kör. Vi har bara 10 minuter på oss. Ja. Jag är stolt över dig. Fortsätt träna och håll humöret uppe. Du är en riktig krigare. Den 18 maj ska vi fira din seger. Grattis till guldskivan och på din dag. Varma hälsningar. Baba Nugge PT. Alex. Beast and Bacon partner. Borgman. Beast and Bacon. Ja, det där var grymt. Skithäftigt. Fan vad kul alltså. Vilken superpresent du fick. Ja, jag är så jävla glad. Fy fan vad tufft. Uff, det är bara 18 dagar kvar. Yes. Ja, sen... Och på finalen, Sam, om du vinner det här nu, då ska du fan dricka, annars är inte du min bror. Nej, då kan vi se upp kontakten på en gång. Jag dricker inte en droppe. Jo, alltså. Nej, för fan, jag lever ju healthy lifestyle nu för tiden. Vet ni. Det är skitbra. Och knubbar har också blivit. Knubbig? Jajamän. Fan, mina armar här, vet du. Knubbiga muskler. Men vad fan, Maggan, är han kvar i Sverige? Ja, han är här också. Också? Tommy med? Jajamän. Hälsa dem så jävla mycket. Självklart. Och krama om dem. Och Maggan, han rör sig inte många meter. Alltså, han har flyttat ut den där jävla soffan. Har han blivit fläskig? Nej, men alltså han ligger bara där. Han rör sig inte många meter. Fy fan, vad kul. Åh, jag saknar er så jävla mycket. Ja, vet så jävla... Hade jag fått så hade jag... Alltså, jag hade inte brytt mig om handen, men...
En kram. Och jag har blivit bästis med Maggan och Tommy. Jag är fan med Maggan hela tiden. Typ. Vad fint. Maggan rör sig inte en meter. Nej, han gör inte. Säger han så fortfarande. Ja. Rör sig en meter. Han har bara flyttat ut i den där jävla soffan och ligger där. Fy fan vad kul. Alltså fan vad overkligt att se er. Oh. Helt fantastiskt. Ja. Jag måste bara säga en sak till. Du har jättevarma kärlekshälsningar från Veronica med familj. Din kusin, det ska absolut göra. Många tittar ju på det här så de ser det nu. Du tittar 25-7 va? Ja, alltså, du är 25-8. Jag dygnet runt alltså. Ja, det tror fan det. Kolla Maggan och Tommy också live än. De kollar. Då har Maggan hört när jag har sagt Maggan 3 gånger om dagen. Ja. Så jag känner mig lite, åh, nu blir han ledsen för inte Maggan kommer. Nej, om du kollar live än så har du nog också hört att jag har sagt. Ja. Jag kommer bli så jävla tack glad om ni också dyker upp. Tack, älskade unge. Och du, när du kommer ut. Ja. Du kommer få lots of surprises. Det är ni som har massor på gång. Så. Oh, fett. Mm. Det är slut på lastbilen. jag vet inte vad något mer sånt där specifikt från någon. Nej, alltså, alla hälsar. Jag är bara glad att se dig. Tim, Tove, Skog, Sara. Alltså, och jag sitter säkert en vecka till. Det innebär att jag sitter säkert minst till dag 92. Sen är jag en måndagsfinal från finalen. Och sen tar du hem det där. Ja. Och sen gör vi roliga saker. Jajamän. Ja, jag vill inte se dig på 2 veckor alltså. Nej, du ska inte behöva det. Nej. Du ska få se. Vi hämtar. Med pompa och slå. Ja, det ska bli kul när du kommer ut. Jajamän. Men, kommer ni på finalfesten? Ja. Med Maggan och Tommy? Ja. Alla med. Och Glasman. Och Glasman. Och allihopa. Alex också tror jag. Har ni snackat med Alex också? Ja, jag har. Jag också. Alex är så jävla grym. Ja. Bombaklatt! Det ska vara så otroligt fint. Alltså, jag blir så rörd i mitt hjärta av allt. Ja, alltså du måste hålla ut. Det svämmar över, det trillar ur. Ja. Du. Fan vad kul. Jag vann tävlingen idag också. Gjorde du? Ja, vi skulle sätta upp sant eller falskt, eller sant, 10 stycken skyltar på jättemånga löpsedlar. Ah. Jag fick flest, jag och Julia prickade flest rätt, men jag gjorde det på kortast tid. Grattis! Så jag ska få 5 stycken, Frida ska berätta om blommor och bin, Mergim ska styla mig, Jasmin håller på att skriva en låt till mig, Lenny ska ge mig fotmassage. Och jag har fått tårta på sängen, jag har fått den här, jag fyller år idag. Får besök, vilken jävla födelsedag. Tack, tack. Och du, ge alla andra där inne en bamsekram från oss. Kan du krama mig? Kan du krama Julia från mig? Jag tycker om henne, hon är rolig. Lycka till till alla, alltså. Jag säger bara, må den bästa vinna. Alla är skitalliga. Alla som är kvar här nu är såna jävla värdiga finalister. Absolut, skitalliga. Ja, och jag har haft många till och från med alla. Men alltså, alla är jävligt fina människor. Trots verkligen. Trots att man inte klickar rent mentalt på alla plan så är det faktiskt jävligt. Jag ser ju det hela tiden. Ja, så vi alla kollar på det typ hela tiden. Fy fan, vad bra. Ja, du skulle ha sett i början när du åkte in. Alltså vi satt dygn runt. När jag låg och sov i 48 timmar, jag var helt utbränd. Ja, och sen hade jag en lite frän hälsning faktiskt. Ja, skynda. Du ska vara snäll. Är inte det? Jo, du är snäll. Alltså ironiskt inom citationstecken. Då förstår du. Ah. Mm. Vem kommer den ifrån? Det var någon. Du får se. Hej då! Älskar dig, vi ses den 18. Love you too. Hälsa alla! Ha det fint! Puss! Hejdå! Hälsa alla och ha det bäst! Du med! Sköt om dig! Stå ut! Big love! Love to you! Hejdå! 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 Vad fan har de inte dragit... Sami Jakobsson! Vilka var du? Mamma och bror! Kul. Han nämnde 2 som är berätta allt. Jag kommer inte ihåg. inte heller ihåg. Okej, vem säger det först? Min bror hade med sig ett papper. På ena sidan var det en hälsning från Glasman. På andra sidan var det en hälsning från Alex. Ja, jättemånga hör av sig till Glasman dagligen och pratar om Sammy och Glasy. Min lille syster håller på att preppa någonting stort. Oh my god. För den YouTube-grejen antar jag. Oh. Och Maggan och Tommy och Glasman satt utanför.
Glasman. Va? Jajamän. Glasman, det här. Ja, det är. Oh my god, Glasman, tja! Och min lillebror hade pratat med Alex. Vad mamma hade pratat Alex? Med, när han skickade... Fan vad alla pratar med varandra. Ja. Han skickade ett... Han skrev på meddelandet typ... Fortsätt kämpa och håll humöret. Hälsningar från din PT. Och, vad fan stod det? Borgmästare PT och någonting. Och... vad är det mer? Glasman hade skrivit. Glasman hade skrivit något liknande han också. Mm. Typ, det är många som väntar på det när du kommer ut. Jag är en av dem. Mm. Och min lillebror skulle... Jag skulle krama dig från min lillebror. Och mamma älskade dig också. Och hon sa att alla här inne är så jävla fantastiska och totalvärdiga finalister allihopa. Och din mamma! Och mamma och bror och Maggan och Tommy och Glasman kommer den 18:e. Ja. Glasman är uppenbar, men de hade pratat ihop sig. Fan vad roligt! Wow! Ja. Vilken helvete! Och det var, de sa att det var tryck där utanför. Det var stor support. Fan, nice! Ja! Fan vad kul. Jag hörde ni mig skrika. Jag skrek en gång. Fan vad kul att se det. Eller åh, fy fan vad sjukt det här var. Mm. Shit alltså. Han sitter utanför också. Han bara, men va, vad galet. Ja. Vad fint att han hade papper också. Att du kunde se det, liksom det de skrivit. Att han liksom... Och så, herregud, det fanns en viral bild. Nej. Sami Näm. Och mitt ansikte på en... Ja, fy fan vad kul. Sami Näm. Ja, den hade de tagit från internet. Oh, mamma bara, jag måste bara visa en sak så vi får det avklarat. Det var bild när Eminem typ stod på en svart bakgrund och så står det Eminem bredvid huvudet och så var det mitt ansikte. Åh, fy fan vad sjukt. Fan vad roligt. Fan, ja, alltså, fan vad kul, hoppas vi får se. Kul, vad duschar också. Du, han skäms så jävla mycket. Jag sa till mamma, jag bara, fan vad långt hår du har fått. Hon bara, ja jag vet. Jag bara, tycker ni om mitt hår då? Fan så det ser ut. Åh, fy fan. Vad kul. Men var Maggan i Sverige nu då? Nej, ni är här utanför. Maggan och Tommy. Men de kom inte in eller? Nej, det fick nog bara vara två stycken där säkert. Jag bara kollar nu, hon bara dygnet runt. Dygnet runt. Jag bara kollar Maggan och Tommy. Hon bara dygnet runt. Jag bara, då har de hört när jag pratar om dem. Mm. Dygnet runt. Dygnet runt. Fy fan. Uff. Uff. Kul. Jag dör. Fy fan, vad nice. Fan vad kul. Ja, min lillebuss hade blivit tjock. Han bara, fan vad du har fläskat på dig. Jämfört med från när jag kom in. När du kom så in, ja. Då är det skillnad alltså. Ja. Fy fan vad kul alltså. Alltså gud vad konstigt att det är så hype runt det. Ja, alltså det är ju sjukt. Men det är ju premiär också så det. Man förstår ändå, men man kan inte tänka det. Nej, jag går inte tänka till. Vi är här inne. Fan vad kul som ni var glad. Ja. Jag tyckte hon är. Kul. Ja, vad tyckte de? Jo, de tyckte det var grymt, men de hade ju redan sett den. Det var ju live såklart. Ja. Du, kolla vad jag har fått! Hallå! Jag vet. De är dömda. Ja, fy fan. Och en fet jävla kram till alla här inne. Åh, kram tillbaka! 100 kramar tillbaka! Ja, och sen började den. Jag bara, så fort hon skulle säga någonting. Jag bara, skynda nu så vi inte hinner färdigt. Så vi inte dras för. Hon bara, nej men jag hinner se när den börjar skaka. Och direkt den börjar skaka. Jag bara, älskar er, hej då, hej då. Så reste jag mig upp och började gå. Så bara kollade jag bak. Då var den fortfarande inte för. Vad fan? Men sen hörde man jättebra över väggen. Ja. Gjorde man? Ja, jag tog av mig lurarna. Ja, va? Precis, jag tog av mig dem. Alltså när jag sa hejdå, då sa de fortfarande hejdå. Ja. Aha. Jag hör inte Kirsti efter det. För att jag bara, Kirsti, Kirsti, Kirsti. Jag tror inte de får prata efter den har stängt. Ja. Nej, förmodligen måste de vara tyst. Ja. Alltså, Sami Näm. Alltså, jag fucking dör. Shit, vad roligt. Gud, vad sjukt. Ja, verkligen. Ja.
Fan vad kul. Ja, vad fin, vad fina de är. Nu är vi klara med våra besökande. Alltså, ja. Fan, kram till er. Nu är vi klara med det. Alltså tack så fan för det här Big Brother. Ja, tusen jävla tack. Fan, så jävla fint. Jag måste gå. Så mycket kärlek. Du är pappa och brorsan träffar alla de där också nu. Ja, ja det måste man. Ja, det var sjukt. Och då har ju vårat. Jävla Fy fan vad kul! Jävla gäng! Jag fattar inte, jag är glad som en arg pappa! Vilka ska ni träffa? De bara crazy junior. Ja, eller hur?